morgon allesammans och välkomna till kökets middag. Idag så ska jag bjuda på någonting som är oerhört gott, enkelt att laga och som man dessutom kan ta med sig ut och njuta av utomhus eller på språng. Och jag ska göra wraps idag och de här wrapsen kommer jag fylla med en väldigt god kyckling i curry. Och så kommer det också vara en härlig mangosalsa och krispig gurka och sallad. Och den här rätten går nästan på nolltid att göra och jag sätter direkt igång med själva kycklingcurryn. En superenkel kycklingcurry och då är det helt enkelt kyckling såklart med en gul lök, crème fraîche, en klick ketchup och en kryddblandning som heter curry mango. Och den curry mango kryddan den är frisk och fruktig med en tydlig smak av mango och jag tycker också den har en liten härlig hetta. Som ni ser så gillar jag ju smör i mina currys för det gör så att det blir extra så här. Och nu så ska jag gå i här med crème fraîchen och ketchupen och så ska det bara få puttra ihop i 5 minuter. Sen så kommer jag lämna denna svalna lite grann för den här röran får gärna gå i wrapsen när den är rumstempererad eller kanske lite varmare. Det är ju mango i kryddblandningen som jag använt i curryn och därför tycker jag det blir ju gott också att matcha det med en mangosalsa. Och i den så är det lite vitvinsvinäger och lite socker som behöver lösa upp sig och så kommer jag ha i frisk tärnad mango. Vill man ha färs så går ju det också ypperligt. Salladslök och koriander. Superenkelt och supersmarrigt. I den här wrappen så tycker jag att det är väldigt bra att ha ganska så stora salladsblad i som inte har massa perforeringar och det är ju för att huvudsallad tycker jag är bra här. Relativt mjuk med lite krisp och gör så att det håller vätskan ifrån alla de andra komponenterna lite borta ifrån brödet för det vill vi inte ska bli för soggigt om man ska iväg på picknick eller så. Och brödet som jag använder idag det är stora platta libanesiska bröd som jag kommer att göra wrappen på. Nu är den här underbara kycklingwrappen färdig att äta som den är eller ta med på språng. Och den är så enkel och snabb att göra. Jag älskar verkligen den här. Så in på köket.se, leta upp receptet där. Och jag önskar er lycka till med matlagningen. Hejdå!